Verb på andra plats. Var är verbet i en mening? Verb står på andra plats i en mening. Hon studerar. Studerar är verb. Han läser. Läser är verb. Det regnar. Regnar är verb. Ibland är subjektet flera ord. Verbet kommer efter subjektet. Hanna och Lotta studerar svenska. Den gamle mannen promenerar. Kvinnan och hennes son cyklar. Ibland kommer tid först. Verbet kommer på andra plats. Nu går jag hem. Igår läste jag en bok. Förra veckan var jag på fest. Ibland kommer plats först. Verbet kommer på andra plats. I köket finns ett bord. I Sverige bor många människor. I skolan jobbar många lärare.